Välkomna till Riksronden här på Riks med mig Rickard Sörman och min numera ständige gäst Dick Eriksson, kandidat i EU-valet. Så är det. Du har ju under flera år nu arbetat som opinionsbildare och du har skrivit på Samtiden då som finns på nätet. Mm. Och Dick, nu har du och dina texter blivit föremål för en akademisk studie. Ja! Och det är den vi tänkte att vi ska diskutera. Ja. Och den har ett väldigt långt namn. Den heter ungefär, jag kan inte ta hela, men The Populist Divide in Far-Right Political Discourse in Sweden. Och sen handlar det någonting om anti-immigration och svensk kollektivism och allt det där i tidningen Samtiden från 2016 till 2022. Och det är ju dina texter det handlar om. Det är mest det. Det är någon annan gästkrönikör också som han tar upp. Men det är ganska intressant att Malmö högskola heter det förut. De kallas ju universitet nu. Ja. Och sa jag att han heter Anders Källström? Nej, just det. Anders Källström heter killen och han är docent i svenska. Alltså. Mm. Men studien är ju då på engelska. Just det, det är de kallar sig en av världens största vetenskapliga tidskrifter, MDPI, med huvudkontor i Basel i Schweiz. Ja, ja. Och vad det handlar om i princip, om jag först, jag har ju läst här och försökt bena ut vad det handlar om och vad han själv tar för ställning här. Men på något sätt så handlar det om att han, det han beskriver som far right. Jag vet inte om det ska kallas extremhöger på svenska. Nej, det är lite snällare. Ja, det är lite snällare. Mm. Att där då, när man då klagar på invandringen, alltså att man skriver invandringskritiskt, så har man ett populistiskt perspektiv, försöker han väl säga. Och populismen består här i dels att man gör en skillnad mellan vi och dem, och då är det väl vi svenska folket och alla som inte tillhör svenska folket och som kommer hit. Och så finns skillnaden mellan vi folket och eliterna där uppe som vill ha invandringen samtidigt som folket inte vill ha invandringen. Mm. Och det är då hans förklaringsmodell för att beskriva hur du kritiserar invandringen. Ja. Och då tänkte jag, ah, bra Dick. Mm. Just det, precis. Nej, men jag tycker det var en bra utvärdering utifrån ett lite, det är ju vänster akademiskt perspektiv kan man säga. Men det som är svårt, det är svårt att veta, menar han att du har fel i det här? Att du liksom konstruerar ett narrativ som populist då för att lura till dig människor som inte förstår bättre. Eller tänker han att du kanske har rätt? Det är högst otydligt. Ja, det är det. I början när han ska definiera debatten, då framstår det som det att det här är ett sätt att vilseleda svenska folket. Ja, det är bra. Vilseleda, som populist. Ja, exakt. Det får man liksom att det är det som är hans utgångspunkt. Men jag tycker det är ganska roligt att sen när han bara går igenom mina texter, då är han inte emot dem. Och det bästa betyget jag kan få tycker jag var när han skriver att i linje med denna doktrin som då Ignazi kallar kulturell rasism förutsätter SD inte att vissa grupper är överlägsna eller underlägsna andra. Det finns alltså inte någon rasism i Samtiden under dessa år. Det tycker jag var väldigt bra. Och just från detta hållet då, liksom en vänsterakademisk, jag tror att hela institutionen men, är det. Men är det kulturell rasism där? Eller var det... Nej, det var utifrån en skala, doktrin kring kulturell rasism så är inte Samtiden och SD rasism. Utan vi håller oss inte till att göra grupper att de har olika värden och sånt. Det är inte det som är perspektivet. Mm. Och det är bra när det kommer då från Malmö universitet, institutet för studier om migration, mångfald och välfärd. Ja. Så att det tycker jag var det mest positiva med det här. Så att alla de som harklar ut sig en massa sådana dumheter, de har enligt forskningen inget belägg, som man brukar säga från vänsterhåll annars. Precis. Alltså jag är ju själv gammal
forskare och jag vet av erfarenhet att om man kommer in så här på ett ämne som man själv då inte är van att, alltså jag menar, vi är ju vana med de här temana här, mm. och speciellt du som har skrivit mycket om det här, men när man ser ur det här liksom mer analytiska perspektivet, mm. då behöver man läsa ett par gånger, mm. för att bena ut liksom, vad är författarens, forskarens position, mm. klagar han på någonting och så vidare, mm. och vad man ändå kan, det är otydligt här, för vad jag tycker då är problemet, det är att man tar då här en ideologisk hållning, nationalism, migrationskritik, och så ska man studera den. Och så framställer man det som att den här populismen, att den konstruerar en motsättning mellan vi och dem. Menar han då här, Anders Hellström, att den konstruktionen är tagen ur luften? Jag tycker att det är otydligt. Nej, precis. För jag menar, jag tycker ju själv då, mm. att det är väl en mycket motiverad konstruktion. Mm. Att vi i Sverige, vare sig vi pratar om svenska folket eller om svenska medborgare, tillåter oss att göra skillnad mellan de som bor i Sverige och alla de som inte bor i Sverige. Mm. Det kan ju inte vara någonting som vi tar ur luften. Precis. Nej, men jag tycker det här, både den här studien då som är, jag betraktar som vänsterakademisk, och Nils Karlsson då som är högerliberal, som vi diskuterade tidigare, så är skillnaden att de befinner sig bara i retoriken, båda två. Mm. De går in på, är det fint eller ofint att prata om att man inte ska ha invandring? Mm. Liksom där, medan vi då konstaterar, vi utgår, hur är verkligheten? Hur ser det ut i Sverige idag? Och varför ser det ut på det viset? Mm. Vi går hela tiden med fötterna på jorden. Mm. Medan jag tycker båda de här, Nils Karlsson och den här forskaren, är uppe i de retoriska högre sfärerna och diskuterar vad som är... men de definierar ju inte heller det då. Utifrån vilken synpunkt det är fint att vara globalist, så att säga. Utan de bara utgår från, det är det som jag tycker, han utgår från någonting som han inte definierar vad det är. Ja. Men jag tror det är en sorts globalistisk syn om att alla borde vara välkomna överallt och så vidare. Och detta är då den farliga populismen som kritiserar denna fina globalistiska hållning. Det är väl så man skulle kunna väldigt enkelt dela upp perspektiven. Mm. För men det är väl ändå så att begreppet populism, och jag vet inte om, nu minns jag inte exakt allt han skriver här naturligtvis, det har ju ändå en negativ klang. Ja, det går ju inte att komma ifrån. Mm, mm. Att populismen, då är, det finns någon slags demagogi, man skapar falska motsättningar för att, och för att människor ska få enkla lösningar på komplexa problem. Mm. Det är så man brukar tala om populism. Men sen... men då blir det ju då att han framställer det som att du i dina texter skapar idén om ett svenskt folk. Mm, och då liksom, menar han att det inte finns något svenskt folk? Precis, det blir lite sådär postmodernistiskt. Liksom. Ja, och i så fall så utgår man ju från det här väldigt radikal, skeptiska, vetenskapliga. Vi vet ingenting. Mm. Ingenting vet vi någonting. Nej. Men jag menar, om en sån här studie inte på något sätt inbegriper en idé om att det som du har skrivit är riktigt relevant eller inte, då blir det ju ointressant. Ja, exakt. Alltså det, precis. För när man läser igenom de här 17 sidorna så blir frågan, ja, vad vill han komma fram till? Ja. Och då är det är bara egentligen en sak som han säger då, och det är att man längtar tillbaka till the golden age, alltså den gamla goda tiden, är väl en sorts summering som han gör. Och den är, på sätt och vis är den ju sann. Ja. Men samtidigt där tycker jag den här boken av två statsvetare saknad av Katarina Barling och Cecilia Garme. Garme heter jag, just det. Där kommer de ju fram till det att den här saknaden och den här längtan efter det som var bra en gång i tiden, den har i Sverige en väldigt man har en väldigt nedlåtande attityd mot den. En låg status. Ja, men de konstaterar ju, men den är ju inte mindre eller mer relevant än den utopism som andra partier har pratat om, en obegränsad optimistisk framtidsbild. Va? Utan båda är grundade i en känsla som man har. Och så att man ska ju, och det är så jag tycker egentligen en forskningsrapport ska, man borde ju väga olika värdesystem mot varandra och se vad är positivt och negativt, vad är starka sidor och vad är svaga sidor. Mm. För att kunna
kunna ja, få ut något av. Ja, jag förstår vad du menar. Det är mycket att hålla i huvudet här nu. Men det som du är inne på här, att det är ju att han då, forskaren här, Anders Hellström, han beskriver det du har skrivit, att det liksom, det bärs fram av en nostalgi efter the golden age. Allt var bättre förr, typ sådär. Mm. Och då får man en känsla av att det är någonting då när du skriver som är bara en fantasi. Ja, just det. Vi har skapat den här myten om det här folkhemmet, Sörgården, som egentligen inte fanns. Mm. Men i populismen gör det här för att människor ska kunna få en enkel förklaring till de här problemen som vi har. Men precis som du säger, och som Barling och Garme skriver i sin bok där, det där är bara ett sätt att avlegitimera människors känslor. Ja. Det vore väl märkligt om vi aldrig under den mänskliga historien skulle gå från ett tillstånd där det vore ganska bra för några och som sen får det sämre. Mm. Och att de i ett sådant läge kan tänka, det var faktiskt bättre för 50 år sedan. I de här avseendena. Ur vissa avseenden, ja. Precis. För det är också det som blir lite konstigt här, att han då menar att jag längtar då tillbaka och kritiserar då utvecklingen som den har skett. Ja. Jo, men varför ska jag skriva om det som går bra? Alltså, den tekniska utvecklingen har ju varit fantastisk. Ja, just det. Och jag är fortsatt fantastisk på väldigt många plan. Produktionen, väldigt många saker har blivit billigare till exempel. Ekonomer har påpekat det, att det är billigare att leva idag. Svårt att tro, men det är för att vi skaffar oss mycket utgifter. Ja, just det, precis. Våra far- och morföräldrar hade ju ingen bil till exempel. Nej, precis. Mat och kläder var helt dominerande utgifter för hushållskassan. Det är det inte idag. Utan man har, även om man har små ramar, så har man ändå pengar att kunna lägga på streamingtjänster och annat sånt där. Jag har ingenting att säga om det, eftersom den utvecklingen är man inte emot. Så det blir ju alltid så i en politisk debatt att man fokuserar på det som är dåligt. Ja. För det vill man förbättra. Ja, jag menar, vänstern, den klassiska vänstern, den fokuserade ju på klassamhällets avvägsida. Och varför skulle de liksom... Ja, det var ju deras, det som de trodde på. Ja, precis. Och fokuserade på det som var orättvist och allt det. Och det gör de ju fortfarande för den delen. Ja, ojämställdhet, ojämlikhet och brist på rättvisa. Ja, precis. Och det är inte konstigt ur det perspektivet att man gör det. Och det är också en del andra saker som blir lite märkliga här då när det gäller just det här vi och dem. Ja. Jag kan ta ett citat, men det är ju så, forskningsrapporter, det blir väldigt långrandigt, långa meningar, långa stycken resonemang. Men här är ett som jag har översatt som jag tycker ändå. Enligt grundläggande demokratiska principer är var och en beroende av ett gemensamt demos, folk, och täcker därför inte in hela mänskligheten, kosmos. Den dominerande berättelsen här, är, alltså i samtiden, är att vi, de infödda, naturligt tillhör det nationella demos, medan invandrarna inte gör det. Det är en uppdelning. Men det han glömmer då är ju, det betyder ju inte att invandrarna inte tillhör något demos. Nej. Men de tillhör ett annat demos än det svenska. Men har inte du sagt det i varenda artikel? Jo, precis. Det är det som, och det är därför det är så lustigt att de här människorna som har en globalistisk tanke, de klarar inte av att se detta. Att det svenska nationella, ja, det är ett nationellt samhälle som har sina kulturella och traditionella ramar. Men sen finns det en massa andra. Ja, och de här människorna som inte tillhör det svenska, de tillhör något annat. Ja, inte det att man kastar ut dem i havet eller någonting sånt. Och det är ju så att de kanske ofta också har ett mycket starkare affektivt förhållande till sitt demos, om vi ska vara lite fina nu, till sitt folk, till sin identitet. Ja. De kan ju vara väldigt nationalistiska, speciellt om de kommer från områden med konflikt här. Där. Ja. Kurder, palestinier, de är 1000 gånger mer nationalistiska och folkmedvetna än vad svenskar är idag. Ja, precis. Och just här i det här demoset, här kan man ju faktiskt se en anledning till att den stora migrationen inte fungerar. För de tar med sig sitt demos, det. Och det blir kulturkrock med det svenska demos. Ja. Och
då de här globalisterna, de har inte sett detta, för de vet inte, eller de, vad heter det, accepterar inte demos. Utan de tror att alla är världsmedborgare. Det, ja, där kan det finnas, i alla fall i Sverige, när de kommer till Sverige. Ja, jag menar de här som granskar oss som är för demos. Ja, just det. Och tycker att det är då inskränkt avgränsande. Mm. Det är det att de ser ju då, när de inte ser det svenska, då ser de inte heller andras demos. Nej. Och att när de möts så uppstår kulturkrockar. Just det. Eftersom man har trott att alla som kläver in i Sverige blir svenskar. Ja. Då tror de att det bara är att gå från ett demos till ett annat. Och det är, så är det inte. Nej. Det som, exakt. Demos, det är då grekiska för folk. Ja. Och jag vet att jag har skrivit en doktorsavhandling om 1600-talsförfattaren Molière. Ja, och han gjorde sig alltid väldigt rolig över lärda människor. Och han skriver bland annat att det finns ingenting som alltså ger så mycket prestige åt en akademisk studie som att använda grekiska ord. Nej, just det. För det som ingen begriper. För då låter det mycket märkvärdigare. Ja, varför säga demos istället för folk? Mm, liksom. Just det. Det är ungefär som att du får en mer teoretisk, liksom, universell betydelse. Ja, men det är bara ren retorik. Ja, precis. Det var därför jag la till det när jag översatte. Jag ska demos, det vill säga folk. Det skriver inte han skriver bara demos. Ja, vad roligt. Just det. Då var det så här att jag tittade då på nätet. Och jag hittade Anders Hellström och jag skrev till honom på mail igår. Och då ställde några frågor och han hade vänligheten att svara. Tack för det. Och då, min första fråga var, det var då så här. Menar du att det på något sätt är anmärkningsvärt eller kanske rent av felaktigt att det i sin politiska diskurs från dig då använda begrepp som folk eller kultur? Frågetecken. Eftersom han verkar ifrågasätta det här med folk. Och då svarar han så här. Citat Anders Hellström. Jag tycker det är helt okej att använda sig av begrepp som folk och eller kultur i sina texter. Punkt. Jag forskar om hur dylika begrepp används och ju mer detaljerat dessa, hur detaljerat dessa beskrivs i de texter som jag undersöker. Lite sådär nonsensvar alltså. Ja, det är okej att använda av det. Men vad jag försöker komma åt här lite grann. Alltså svaret är helt okej. Det är ju det att man får ju när man läser studien en känsla av att det är ett problem att använda sig av begreppet folk. Mm. Varför ska man annars studera det här? Ja, precis, exakt. Jag menar, om det är så att han sitter och läser Samtiden, en far-right-tidning, och så ser han att du använder begreppet folk. Ja, okej. Okay. Då är det väl rimligtvis så att han någonstans har en inställning. Är det relevant att använda begreppet folk? Eller är det irrelevant? Mm. Är det sakligt eller är det populistiskt? Just det. Mm. Och nu beskriver han ju dig som en populist. Mm. Och då måste jag ändå tolka det som att han tycker att du överanvänder begreppet folk. Att du förenklar det här med folk. Att du har den här felaktiga idén att det finns ett svenskt folk. Mm. Men sen när jag frågar honom om det så är det som att han inte riktigt verkar vilja stå för det. Nej, precis. Nej, och det blir ju inga sådana slutsatser heller i texten här. Utan det är liksom just den här kritiska genomgången. Ja. Men det blir liksom ingen konklusion av hur fel är detta. Just det. En snäll tolkning är ju det att han hade kanske trott att han skulle finna sånt som han skulle kunna gå till hårt. Angrepp på. Just men det. I och med att artiklarna inte är rasistiska, inte ligger utanför några den politiska kontext som vi har i Sverige, så kan han inte dra några sådana slutsatser. Just det. Och då blir det lite hängande i luften. Ja, just. Det blir svåra grejer, kunskapsteori. Varför finns det folk? Varför talar vi om folk? Mm. Alltså, det kan ju ingen svara på. Mm. Men jag menar, det finns ju ändå identifierbara folk. Det är klart att vi skiljer på det palestinska folket och det judiska folket. Exakt. Jag menar, det är bara för att ta ett extrem exempel. Mm. Eller det är de folk som levde i Nordamerika när europeerna kom dit. Men om vi inte skulle göra den skillnaden, då kan vi inte tala om olika människor, olika kulturer och skillnader. Precis. Nej, det här är ju någonting som har förmodligen med postmodernismen att göra, liksom att man får inte dela in människor i olika grupper. Nej. Men varför inte det? Nej. För alla har ju olika för- och nackdelar. Ja. Alla kulturer har för- och nackdelar. Mm. Och då måste vi kunna tala om dem. Ja, och om det nu är så att Anders Hellström tänker, jo, men det är väl helt okej att använda sig av begrepp som folk. Okej, men varför ska det då överhuvudtaget studeras att du använder ett begrepp som folk? Vad är det som är specifikt med den så kallade populismen? Är det att den har rätt? Bra, tack.
eftersom de andra inte har velat. Mm. Då är det ju mer intressant att studera att vi har haft en far left political discourse who has denied demos, just folket. Det. Just det. Och vad har det gett för resultat? Just det. Precis. Ja, det vore en annan studie. Ja, precis. Det är det jag menar, att man behöver ställa saker mot varandra för att få ut någonting av det. Va? Och förstå relevansen av studien. Mm. Och är det jag beskriver, uppfattar jag det som korrekt eller som inkorrekt? Det finns ett annat intressant ämne här om eliter och folk, men det tar vi efter en kort paus. Ja, och en annan sak då som man tycker kännetecknar din populism, Dick Eriksson, det är att du gör skillnad mellan folket och eliterna här tydligen. Mm. Kan du beskriva vad det är för skillnad? Hur tänker du innan vi går in i hans studie? Jo, precis. Nej, men det är ju det att jag gör eliterna ansvariga. De har makt, de har inkomster, de har ställning. Ansvar har de tagit på sig för att genomföra någonting. Antingen som politiker eller som myndighetschefer och så vidare. Men de har inte utfört uppdraget. Det är ju det som ofta är min kritik. Mm. Och från politiskt håll, när det gäller migrationen, så har man ju inte varit då populister, utan man har gått emot folket. Ja. Som institutet har ju i Göteborg har ju visat sedan 00 att ungefär 60% av svenska folket svarar att det är en dålig idé att öka antalet flyktingar. Mm. Det är en lite krumbuktig frågeställning, men de är emot att öka antalet flyktingar, 60%. Ja. Mm. Och flyktingar, det är ju inte bara de som har kommit, utan hade man sagt migration hade förmodligen ännu mer varit emot. Just det. Va? Mm. Det hade kunnat vara illegala flyktingar. Precis. Och så 60% konstant vill inte ha ökad invandring, och kanske 20 i snitt vill ha det. Ändå har liksom 100% av riksdagen, innan Sverigedemokraterna kom in i riksdagen, 100% har varit för ökad invandring. Ja. Och det är en väldigt enkel förklaring till varför Sverigedemokraterna kom in. Ja. Det är för att folket reagerar i en demokrati om partierna går emot folkviljan. Ja. Och därför tycker jag det är så märkligt att man har den här negativa laddningen på populism. För verkar på något sätt alltid blanda ihop det med opportunism. Det är ju det här, sätta fingret i luften. Ja, just det. Men det har ju inte Sverigedemokraterna gjort. De fick ju enorm kritik när de kom in på arenan och började prata om att vi måste begränsa invandringen. Ja. De blir ju enormt kritiserade. Ja, herregud, de har ju fått misshandlats förlorat sina jobb. Precis, så att man kan inte anklaga Sverigedemokraterna för att vara opportunister. Det har däremot de gamla partierna varit. Eller är nu. Ja, nu går de ju in och försöker konkurrera med Sverigedemokraterna. Och den liksom tyckarkåren inom den politiska opinionsbildningen, de som då sitter och tycker och kommenterar, de menade ju på att när Sverigedemokrater började tala om klimatpolitik, kärnkraft, vindkraft, då var det ett tecken på opportunism. Mm. För att nu hade liksom invandringsfrågan, den var slut, så nu måste man hitta någonting nytt. Jo tack, nu får de rätt om det med. Ja, och de har stått stadiga i vinden. Så att det är liksom verkligen tvärtom. Men då det här med eliter, och apropå det du sa, de politiska eliterna, och där har det också funnits de mediala eliterna, medieeliterna, opinionsbildarna. Och människor då som har, och man har också talat föraktfullt om Sverigevännerna som inte kan stava, Sverige med E och J då, som inte kan stava och som särskriver och som är obildade och dumma skåningar och så vidare. Det har ju funnits ett öppet förakt mot det Sverigedemokrater, men också mot den typ av åsikter som de har. Så att det är rimligt att tala om eliter. Ja. Och även där, det har man ju alltid gjort. Mm, ja. Absolut. Men den franska revolutionen, klart att man gjorde ett uppror mot den tidens elit. Ja, precis. Det var det som var poängen. Ja. Liksom. Så då ställde jag min andra fråga till Anders Hellström då, per mail igår. Och då frågade jag så här. Är det felaktigt eller på något sätt anmärkningsvärt att tala om eliter i ett samhälle, vilka bland annat skulle kännetecknas av att de äger makt över politik, ekonomi, media och det offentliga samtalet i allmänhet? Det var min fråga. Mm. Och då svarar han så här. Nej, det tycker jag inte. Däremot finns det poängen med att precisera vilken elit man angriper, talar om, som till exempel kulturelit, ekonomisk elit, medieelit och så vidare. Så tydligen går det bra att tala om elit. Mm.
Just det. Men har du inte preciserat vilka eliter du talar om kanske? Nej, jag har inte gjort det. För han är ju uppenbarligen överraskad över att det är en frånvaro av kritik mot den ekonomiska eliten i de artiklar han har läst. Aha. Jag har inte riktat mig mot Wallenberg, finanseliten, bankerna till exempel, som ju sossarna nu och då brukar kritisera. Det har inte jag gått in på. Jag tycker egentligen inte det är ideologiskt utifrån ett konservativt perspektiv. Nej. Utan det är ju precis som med alla andra, hur de uppför sig. Om de uppför sig oansvarigt, då ska de naturligtvis ha kritik. Men det finns ingen systemkritik, tycker jag, att rikta mot ekonomiska eliter. Det ligger ju inte i linje med din ideologiska hållning. Nej, precis. Den dimensionen... Eftersom du tror på ett kapitalistiskt samhälle. Ja, precis. Alltså, visserligen har ju ojämlikheten ökat och löneskillnaderna har ökat, men det kommer en rapport från jag följer de där frågorna ändå, även om inte Finanspolitiska rådet, och de konstaterar det att ojämlikheterna ökar, och de varnar för det, och det tycker jag man ska ta på allvar. Absolut. Men de poängterar samtidigt att skälet till framförallt det är kapitalinkomsterna, och det har Magnus Henriksson och andra ekonomer också tidigare påpekat, att det är barn som ärver rika föräldrars tillgångar har en mycket bättre start i livet. Om de kan spara stora delar av de pengar som de ju inte har tjänat, så växer de, och de har vuxit nu mycket snabbare än löneutvecklingen, så har deras förmögenhet ökat och gjort dem mycket rikare i jämförelse med de som inte har ärvt några pengar och får leva på sin egen lön. Ja, men då uppstår frågan, ska vi då införa ett sovjetsamhälle här och ta av dem alla, förbjuda arv och sånt. Då hamnar man i en fråga som är väldigt, som i Sovjetunionen visar sig, att det leder till ett totalitärt samhälle om man ska börja roffa åt sig olika människors så därför försvarar jag äganderätten. Ja, jag det gäller allt från bönder, och äganderätten var ju väldigt viktig i Sverige, för vi hade ju småbönder och alltid haft småbönder, och de hade ju ett eget stånd i riksdagen historiskt sett, så det är ju en väldigt viktig del av den svenska kulturen att ha allmogens ägande och vara självägande bönder och inte vara under adelsmannens tvång. Va? Så att, jag tycker den där för vänster fokuserar väldigt mycket på det. Men jag skulle ju säga att den motsättningen då, de eliterna, den populismen om man så vill, den står ju den klassiska vänstern för. Exakt. Det är ju liksom, allt är ju finanselitens fel. Ja. Och ner med finansen och ner med Wallenberg och allt det där. Precis. Visst, de har rätt i det. De gör sin analys. Men det vore ju märkligt om man då kanske skulle göra en studie över och konstatera att VPK och vänster, som de heter idag, att de liksom ger sig på finanseliten. Ja, självklart. Ja, just det. Men visst, då har du ett visst intresse då att se, din tidning är kopplad, har ju varit kopplad till Sverigedemokraterna, att se vilka eliter det är som du ser som problematiska. Så att, visst, det är rimligt. Ja, men att, utifrån ett konservativt perspektiv så skulle de ju kunna bli ett hot om de beter sig på ett omoraliskt och oansvarigt sätt utifrån det svenska samhällets sida sett. Då skulle man kunna rikta kritik, men jag tycker det har varit andra aspekter i samhället har varit ett större problem. Ja, alltså det en sak som är intressant med populism här, och då tänker jag bland annat på vår vän Marcus Allard här, som väl är någon slags demagog i alla fall. Det är ju det att risken i ett demokratiskt samhälle, parlamentariskt samhälle, som fungerar enligt demokratins principer, det är att politikerklassen börjar se till sina egna intressen. Att de faktiskt gör det, och då liksom den klass som de tillhör, och i förlängningen myndigheterna, alla som så att säga beror av politikerna, och att de därmed också faktiskt tappar bort nationens, väljarnas intressen. Och om man då så kommer utifrån en ny politisk rörelse och säger, men hallå, glöm inte bort folket. Utan nu, ni tänker bara på de eliter som finns. Den politiska, mediala, ekonomiska eliten. Då är det bra med populism. Just det. Och den behöver vi. Att man påminner om att politikerna, de finns faktiskt där för väljarnas skull.
och inte för sin egen skull. Exakt, och där faller ju då Allard från vänster och jag då från höger in i samma analys. Det vill säga att den elit som är den farliga eliten är den politiska eliten som låter myndigheter och transferiatet, som är en sån här nymarxistisk tolkning, alltså massa statligt avlönade tjänstemän som inte gör någon nytta för folket. Mm. Eller kommunalt. Eller kommunalt, ja, precis. Inom det offentliga, så att säga. Och där gör ju vi från både då, han från vänster och jag från höger, samma analys. Det är politiken som är problemet. Politiska eliten är det som är problemet idag. Mm. Så att det är också en förklaring till varför jag inte tar upp den. Precis. Och då tror jag att vi har fångat det mesta av det som han är inne på. Alltså dels då people-centrism, alltså att man fokuserar på folket. Och det var ju demos då. Mm. Det här med att i Sverige så finns det ett svenskt folk. Och det är inte riktigt samma sak som människor som kommer från andra håll. Och sen så blir det svårare och svårare att definiera eftersom vi har haft så mycket migration. Ja. Men det går åtminstone att göra en formell absolut skillnad mellan svenska medborgare och de som inte är svenska medborgare. Den är ju verkligen för gäller. Och sen då det andra med eliter. Och även där så framställs anti-elitism, finns det då i dina texter. Och även där så får man ju intrycket av att han vill säga att du konstruerar en motsättning mellan folket och eliterna som på något sätt då är populistisk och som ligger till grund för att vara kritisk mot invandringen eftersom det är eliterna som har gett oss invandringen medan folket inte vill ha den. Och då kan man ju tro att han tänker att det där är helt och hållet fel. Men han säger ju då att nej, men det är okej att använda sig av begrepp som eliter. Plus skulle jag säga, alltså det är väl uppenbart att våra svenska eliter, västerländska eliter, har gett oss massinvandringen. Ja, det går inte, ingen annan kan beskyllas för det. Nej. Varför har vi aldrig vågat, varför är det ingen som har vågat ta det till folkomröstning? Nej, precis. Och varför man inte tagit upp det i val? Alltså, man har ju dolt det här. Ja, just det. Alltså, i alla de här valen, 2002, 2006 och framåt här. Inget parti har gått ut och sagt vi vill att det ska komma 2 miljoner människor från Mellanöstern. Och, men vi kommer inte att bygga några bostäder eller anpassa samhället för de här 2 miljoner, utan de ska bli svenskar när de sätter sin fot på marken. Det har de inte gått ut i valrörelsen och sagt. Nej. Så de har ju liksom genomfört sin elitistiska politik bakom ryggen på folket. Han skriver ju, nu minns jag inte var, han skriver ju någonstans om det här med moral, eller hur? Att du kritiserar eliterna för att komma med någon slags moral. Predikan, det känner du igen den? Ja, det har du ju säkert skrivit om inte annat. Så ja, just det, precis. För det där har ju också legat i problemet här har ju varit att de här så kallade eliterna, de har ju haft den moraliska aspekten av att det är så fult och det är så fel då att vara invandringsmotståndare. Och det är ju det som bland annat har gjort att det varit så svårt att gå emot. För då har man liksom nedklassats då som rasist, främlingsfientlig, vad har man för människosyn och allt det här som vi känner igen. Så att det har ju varit ett slags maktverktyg från eliterna om man ska ha någon slags marxistisk förklaringsmodell här nästan. Ja. För att trycka ner människors motstånd genom att beskriva allt motstånd som moraliskt illegitimt. Just det, precis. Jo, han kallar, jag har gjort en översättning här av klagomålet, för det är så han bedömer min kritik. Det är ett klagomål och det är ju nedvärderande. Är det grievance, tror han säger? Ja, just det. Just det. Klagomålet mot akademiska arbeten är hur eliterna eliternas användning utmanar det sunda förnuftet. Ja. Alltså att jag har den här utgångspunkten att den allmänna opinionen har ett sorts sunt förnuft och medan eliterna har då sina fixa idéer. Och just det är ett klagomål att göra den skillnaden. Ja, men det är ett intressant ord då. Dels att de har sina teorier och allt det där, men annars, för det är ju faktiskt relevant. Han kanske inte kom in på det så mycket, men det här exemplifierar ju det lite grann. Skillnaden mellan det här sunda förnuftet, när man beskriver saker och ting ungefär så som man uppfattar dem, och det teoretiska angreppssättet. Det teoretiska angreppssättet, det når ofta inte lika långt. Nej. Men man tror att det gör det, eftersom det är så välformulerat. Det är så mycket demos och kosmos. Ja, just det. Det så talar ju inte vanliga människor. De talar inte latin och grekiska. Men det här sunda förnuftet, det använder ju intuition. Och det är som liksom evolutionen, så som den har hjälpt människor att lära sig att tänka för att vi ska överleva.
Och den når ju ofta mycket längre än den akademiska. Ja, precis. Jo, det är ju så. Livet är ju så komplicerat att allting går inte förklara rakt upp och ner. Vissa saker är just känsla och del av traditioner och annat sånt. Ja, sinne sa man kanske. Ja, det, precis, man ska sinne precis, för saker och ting. Näsa, bondförnuft. Nej, men som sagt, jag tycker det var väldigt bra att den här genomlysningen är gjord. Ja, och att en av de få slutsatserna här ändå kan komma fram till är att det är inte någon rasism i den diskussion som Sverigedemokraterna och dess nättidning har haft. Och sen är man ambivalent och man får ju en känsla när man läser där att det här bärs fram av en vänsterideologi. Själv min tredje fråga, vi tar inte det, men då frågar jag om det ideologiska och då säger han det att man kan visst, är man ideologisk så ska man vara tydlig med det, och det är väl inte han kanske. Men det paradoxala skulle jag säga, det är det att man ser att det är vänster, men hans analys av det du säger, alltså den stämmer ju. Ja. Jo, det är bara det att vi tycker att din analys är korrekt. Just det. Finns ett svenskt folk. Det finns en skillnad mellan vi och dem. Och det finns folk och eliter. Eller rättare sagt, det är relevant att tala om det. Precis, och det han gör där när han går in på det är ju helt korrekt. Liksom, att han lyfter fram att så här, här är resonemangen i samtiden. Ja. Det var det rörigt allt det? Jag hoppas inte det. Nej, jag tror att det är klarare än det här akademiska språket på engelska med långa, väldigt långa meningar och grekiska termer och allting sånt. Så ja, jag har tagit ner det på en lite mera... Ja. Men du kandiderar ju nu till EU-parlamentet. Fortsätter du skriva på samtiden? Ja, jag kommer fortsätta fram under valrörelsen här, för jag är ju inte vald. Ja, just det. Jag är fortfarande bara någon som aspirerar på något. Ja, folket ska rösta Dick. Exakt, så är det. Så att in på samtiden och ta del av the far right political discourse. Just det, samtiden.nu. Ja, det är bra. Tack så mycket.